Jensen tappar den och då är det öppet mål för William Eklund som kan sätta spiken i kistan. Det är 3-0 för Djurgården. Nej. Han var nära. Hade Eklund tittat upp den så han har kunnat spela ett bra läge. Då kan han avancera på egen hand istället och det gör han ju bra. William Eklund och det kommer också avgörandet. William Eklund avgör och bonus. Man får ingen träff i avslutet. William Eklund kliver in i samma ögonblick som Leksand blir fulltaligt. Så gör han 1-0 Djurgården och det kommer med... Samtidigt som Djurgården såklart inte tar några större risker i det här läget. Men här spelar man bra, det är mål! William Eklund gör sitt an... mot Little så vänder spelet istället. Blir ett jätteläge för Djurgården när Linköping byter. Och skottet i boll! Djurgården tar ledningen med 1-0. William Eklund. Vi vill såklart höra vad status är på honom sen. Men där vet ni i alla fall att han spelar det mest roligt, inte mer idag. Här kommer läget och målet! Och det är William Eklund som gör det återigen. Från ingenting. Såg inte ut att vara... Eklund. Östman. Linus Andersson, Östman, Eklund, det är mål! Det går i mål för Djurgården, ett självmål! Och Djurgården har 3-2 efter... Bacchani gör det där bra för just Weinstein som missar pucken. Ja, kommer här om William Eklund, bra läge, tar sig från skott, det är mål! William Eklund hittar rätt, smitter förbi en Malmö-spelare strax i... Med sig Kalle Östman, Högström beredd vid blålinjen. Eklund med det här skottet och det är kvitterat. Mål i powerplay. William Eklund gör 1-1 för Djurgården. Icing, här kan det bli en spelvändning. William Eklund har med sig Holt. Eklund i mål! William Eklund avgjorde senast. Lagen möttes i Skandinavium. Söker man Holtz här skottläge istället för att ta med foten Graniani och det är fulltaligt Leksand samtidigt som Djurgården kan pumpa på. Graniani spelar fint och då är det 3-2 Djurgården. Jag vet inte om det är en styrning där framför, måste det ha varit så.